välkommen! Idag så ska jag göra ytterligare en pappen cooking video. Ni vet att man får testa och göra ett eget godis. Det här är inget jag har köpt, utan det här har jag fått av min kusin som prenumererar på Japan godis. Alltså han får godis varje månad, om jag förstår rätt. Så han har alltså fått den här. Choco Kinako Mochi Matcha någonting. Så här ser det ut i alla fall. Jag har inte en aning vad det är jag har att förvänta mig. Jag finner inga ord, så jag tycker att vi kör igång. Alltså, men jag bara får tillägga att det här tycker jag ser jätteskumt ut. Det är någonting väldigt grönt. Så är det choklad och så är det något typ något mjukt. Alltså jag vill typ säga riskaka som man då... Nej, jag vågar inte säga för mycket. Men det här är vad jag ska göra i alla fall. Så att jag tycker vi startar igång, tycker jag. Och i vanlig ordning ska du ha vatten till detta. Nu tycker jag att vi kör igång. Det kommer från de här. Och så här ser de ut då innan vi har blött ner dem. Så har vi lite choklad. Lite choklad här. Gud vad dammigt det blev allt godiset. Choklad. Det här vet jag inte riktigt vad det är. Ja, vänta. Det är den här gröna skumma grejen då. Som jag pratade om förut. Också en liten gaffel. Nutella ser väldigt glansigt där. Så. Och luktar väldigt mycket choklad. Så. Det luktar jättemycket Nutella. Så där. Nu tar vi nästa. Den här behövde jag inte använda någon sax till. Oj då. Ja, det är helt skumt det här. Det luktar ingenting. Det luktar väldigt skumt. Så, nu vill de att vi bara skvätter några droppar på den här. Inte för mycket. Okej, jag kanske tog lite för mycket vatten om jag trodde. Så ser det ut. Det blir faktiskt lite mjuka. Jag tror att jag hällde i lite för mycket vatten i de här. Oj, nu råkar de visst klippa ihop sig lite. Säger instruktionen så här, att vi ska nu ta en sån där vit och doppa i choklad och sen i den gröna. Och sen är det bara att äta. Hörrni, då var det dags att provsmaka det här underliga godiset här som jag har tillverkat. Då skulle man ta en sån där vit, om jag får tag i någon. Och väldigt... Det är bara en. Där hade vi en.
lite för mycket vatten. Kom ihåg, om du gör detta, ta inte för mycket vatten. Så skulle man doppa i det choklad. Det var... det var lättare sagt än gjort. Gud, vad svårt det var. Så. Och så ska man ha lite grönt. Sådär då. Förutom att jag tog för mycket vatten till de här vita. Det var jättegott. Men det var min video för idag. Hoppas ni tyckte det var roligt. Ge några mer tummar upp för mig. Då vore jag jätteglad. Tack så mycket allihopa. Ha det så bra. Hejdå!